Det är så jäkla mycket fog just nu. Oh no! Alright, thumbs up! Ready, guys? Let's do this! Nice. När slutar er skola förresten? Alltså så här för sommaren. Jag vet inte fan när min gör det, men jag tänker att ni kanske gör det. Ja, nej, jag har inte kommit så mycket. What? What the fuck? Ja, dansa. Sir? Hur lägger du ihop en SD? 70. Jag kan borta från dig. Jag kan tydligen fortfarande spåra din dino. Utan någon jäkla anledning. Hello there. Oh god. Why? What the fuck? Där antar jag ifall en place ja, alltså att Milla 4, det är billigare än Milla 4 också. Ja. Jävlar! That's a lot of damage! Men det är och, typ om du kan göra det jättefort så är det. Men det säger, det kräver ju också att du har Jace Planeswalker på handen. Ja, ja. Watch out! Så suger att man typ inte kan. Jag vill se vad Nitsa gör, jag vill se vad Gideon gör, jag vill se vad Karn gör. Men går det inte bara, alltså om du öppnar, är det på mitt explorer? Ja. Om du öppnar så brukar det ju stå på sidan där. Åh, hej. Tutelage fungerar inte, så Sings Tutelage är bara på taget opponent. Nice. 150 Mosa. Vanlig? Ja. That's a lot of damage! Och antagligen mer damage. Oh, Jesus Christ. Oh, he's so strong. Hey man, let's go flashbacks to Ornstein and Smoke. Det är bara så konstigt, det är så en mus som gnisslar. Det är såhär skoldators fenomen. Ja, alltså jag menar, vi pluggade ju minuten innan. Så jag läste uppgifter på whiteboard. Så sen var det två som bara tog varsin kontorsstol på deras hjälplugg.
bara sörgade rätt in i varandra. I challenge you! Det är något visst med så här att plugga efter lunch. För innan lunch typ bara funkar allt för alla. Så fort alla ätit lunch, då bara stängs det ner. Det kan gå bra typ någon timma. Det kan vara lugnt typ ett par timmar efter lunch, men det är det. Någonstans vi efter tre brukar bara gå bananas, beroende på hur många man äter. Det här riskandet av regn. Regnsrisk. Så. Dubbelt så mycket regn. Fucking den här karaktären som har frusen i tid. Dag. Gubben verkar jävligt på. Jag ska... Primary Fine tyckte jag var jobbig. Mest för att jag hade charges på den och jag bara, why? Shuffles in. There's an old